Yes, Asma 2007. Andra runden va? Elegant borde faktiskt sätta pizza. Elegant borde faktiskt baka pizza. Sen i elegant lämna honom gipsa. Det kommer inte göra något han är fitta. Elegant borde faktiskt sätta pizza. Elegant borde faktiskt baka pizza. Sen i elegant lämna honom gipsa. Det kommer inte göra något han är fitta. Jag ska förrätta översträckligt borde flykta mina rader. Fast min rap går över vägar kan du lukta mina rader. Kan du kalla mig hyppa klumpen ett seriöst elegant. Med en fucking snobben är det nu du som är elefant. Och fan du rensar, du jublar mer än min publik, ja, jag har en liten kuk. Men att du har är urinrör. Elegant är skitbög, jag huffar och puffar. Din bil och fitta ska göra lumpen så att han får duscha med killar. Alla vet att han är back, han är inte löta den skiten. Han gjorde inbrott, åkte dit och tappade tvålen. Men vill jag någon säga att du är grym, då har han ljugit sig fram. Hade jag boxat dig på näsan, hade jag brutit min arm. Eller din goe bög, hopp, du gillar den långtim. För elegant kan inte hitta fitta i en porrfilm. Den här killen är besatt, han vill hösla min kuk. Okej, okay, tack, men aldrig, du borde skaffa en brud. Jag borde fatta förut, före denna händelse. Sen det inte lät att battla, hej du sa det själv på MSN. Och för riktigt länge sen var elegant ett särbarn. Med den näsan så stor att den hade...